Yes, welcome to Anab's big day today. Yes. Yeah. I think I'm going to go to the camera. I'm going to go to the camera. Vad tycker du om bröllopet? Jag tycker att det är bra. Det är sköna personer här. Väldigt bra. Det är bra. Du tycker det? Ja. Det är skön aura. Yeah.
Thank you.
You're the